Tjenare, tjenare, tjenare. Välkomna tillbaka ska ni vara. Kul att ni tittar igen. Ja, unboxing, unboxing. Ja, jag fyndar ju på Elgiganten. Western Digital Black SN 850 1TB-varianten för 1690. Och ja, tyvärr, den dealen finns inte kvar. Nu tar Elgiganten 2278. Men ni som var snabb in och kolla på min Facebookgrupp där jag tipsar om DMX fyndvaror och tokrea och allting sånt. Ni kanske lyckades fynda den för 1690. Annars finns den för 1890 idag på Inet Pro Shop, Webhallen och CD-ON. Ja, vi tar och öppnar upp den här kartongen. Och ser det var... Ja, det var ingenting mer där. Inget papper eller någonting. Så ser det ut. Ja, det är väl inte så mycket att orda om egentligen det här. En liten tejp här, vi ska sprätta upp den. Jag tror att det är den snabbaste M2-disken som överhuvudtaget existerar. Den har alltså en läshastighet på 7000 megabyte i sekunden. En skrivhastighet på 5300 megabyte i sekunden. Sanslöst snabb. Behöver man så snabb? Jag har inte en aning. Men när det var så bra deal så kunde jag faktiskt inte låta bli. Jag var även in på Webhallen och kollade på en M2-disk, en billigare variant som de hade rea på. Som kostar också 1690. Så jag var ute och kollade lite priser och skulle se, var det ett bra pris på den? Kolla på alla M2-diskar och... Ja, då hittade jag den här på Elgiganten. Helt sanslöst, jaha. Ligger förpackad. Lite plast och lite papper här. Ja, det blir väl inte så mycket mer intressant än så. Utan, ja. Så ser det ut i alla fall. Kanske blänker lite där, men ja. Riktigt bra fynd tycker jag i alla fall. Nu kostar den dock bara 200 kronor mer om man skulle köpa den, men ja. Jag gillar ju när det är riktigt, riktigt billigt. Och varmt välkomna in i min Facebookgrupp så slipper ni missa någon riktigt bra deal. Eller så kanske ni tipsar mig om någon riktigt bra deal också. Det vore riktigt kul. Ja, vi tipsar varandra in i alla fall. DMX, fyndvaror, tokrea, allt sånt. Ja. Kul att ni tittar ännu en gång i alla fall. Och varmt välkomna tillbaka ska ni vara. Och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Hej då!